Ja, klyftan mellan hög- och låginkomsttagare växer i Norrköping och inkomstskillnaderna mellan olika områden är stora. Men vi kommer längre och längre ifrån varandra, även på andra sätt. Om vi börjar med att titta på klasser eller socioekonomiska grupper och jämför 2011 med 2005, då har mitten krympt och kanterna har vuxit. En del av medelklassen har blivit under- och överklass. Men spelar det någon roll att vi glider isär då? Ja, inkomsten och klasstillhörigheten påverkar faktiskt våra liv på fler sätt än rent ekonomiskt. Till exempel så har väldigt många barn i den lägsta socioekonomiska gruppen allvarlig karies. I de högre grupperna däremot finns det nästan ingen karies alls. Vissa barn har bra och vissa har inte, så det är klart det blir skillnad. Jag har jobbat själv på dagar så jag har sett en del är mindre bra och en del har bättre ekonomiskt ställt. Och så. Det blir skillnad faktiskt. Barnen märker av det. Jag har bott här i 40 år. Jag har inte sett den här klassskillnaden förut. Sverige var mycket bättre för. Speciellt innan man kom in i EU. Det har blivit värre tycker jag med kriminalitet och allting. Men även inom andra områden så blir den här polariseringen tydlig. Om vi tittar på till exempel välgörenhet så är det fler och fler som skänker antingen ingenting alls eller väldigt mycket. Färre skänker lite grann. Det är också fler och fler som antingen är helt ointresserade eller mycket intresserade av motion. Färre och färre lite intresserade. Och så vidare. Vi glider isär. Ja, pengarna styr allting vad du har råd med att göra i dagens samhälle. Se bara nu på julruschen och du ska ut och handla och julklappar hit och dit och så. Och många kan inte ha råd att köpa julklappar. Och samhället samtidigt. Även man försöker uppfostra sina barn bra kanske inte i skolan eller påverkade. De blir påverkade. Läser man så får man högre status. Och det är vad vi har strävat efter för våra barn. De har läst på universitet. Så jag hoppas de får ett bra jobb i framtiden.